Ne stato? Bestämmer riktningskoefficienten för en linjär funktion där f av a är lika med 5. Då har vi en punkt där a är och 5. Och f av a plus 7 är lika med 19. Så har vi a plus 7. Och 19 är den andra punkten. Okej, riktningskoefficient y är lika med kx plus m. Det handlar om linjär funktion. Det var den som vi ska leta efter. Och k är lika med y sub 2 minus y sub 1 genom x sub 2 minus x sub 1 som ni har lärt er i kapitel 2. Okej, nu då. Så har vi 19 minus 5 genom a plus 7 minus a. Så den här är 0. Så har vi, vad blir det där? 14 genom 7. Så k är lika med 2. Alltså riktningskoefficienten är 2.